szálltomba, a jéken rétőké, életbe, ennek voltunk, amit jöttünk ki a felvélet, a szálltomba, Yeah.
lite grattis. Ja, ah, vad härligt. Vi har ja, det ser ni vad det är. Det sista dagen i julen kommer över. Här är det dags. Ready to race. Och det är det. Jansson, och det var det vi fick i bord.